Vill ni se en stjärna? Ja. Kom igen nu. Vill ni se en stjärna? Se på mig. Ni får lika gärna se på mig. Tårar kan jag gjuta, blixtar kan jag skjuta. Jag vill ge er kvinnan som ett modernt problem. Ni ungdomar här som har sökt överallt en kvinnotyp helt speciell. Ställ värmelementet i hjärtat på kallt och teckna jag er modell. Om ni vill bli kära, se på mig. Men om ni vill bli kära, se på mig. Hjärtat som i söken är blott en ögen. Du är en härna väntad fröken. Ingen man får göra allt som konstigt är. När jag ensam vankar så tänker jag så här. När människorna önskar en stunds muntration i uppfriskande perspektiv, då söker de upp min trötta person. Det kallar man för nöjesliv. Vill ni se en gåta? Se på mig. Alla mina låta. Se på mig. Med den här profilen, på den här profilen, kan jag få en plats som finns vid bilen. Vad jag kunnat ge Stevens, tack så mycket och en applåd till er som publiken. Vad ni kämpar på.